Men gud, det här var så länge sedan. Jag är så taggad. Det är helt galet. Välkomna till en ny video. Hoppas allting är bra med er. Det är så bra med mig för att jag ska nu få spendera flera timmar med att bara sminka mig själv. Jag ska ingenstans. Det är corona. Jag har varit själv i min lägenhet lite för länge. Jag bara känner att jag behöver prata med någon. Så jag pratar med min kamera. Jag tänkte att det var perfekt att spela in lite videos. Och som ni kanske vet så får jag alltid höra att jag är lik andra människor. Eller kändisar eller sådär. Och för ett tag sedan så var det alltid Rey i Star Wars som folk skrev. Och det var liksom, folk kunde inte tänka på något annat när de såg mig. Men nu har vi en ny kandidat och det är Madison Beer. Och det här har jag fått väldigt mycket på TikTok. Jag vet inte, alltså det är ju liksom wow, alltså vilken komplimang. Jag vet inte om jag är någon fulare variant av Madison Beer, jag kanske inte ska ta det som en komplimang. Men vi kan se bort det lite nu. Jag tar det som komplimang. Jag hittade en skitsnygg sminkning hon hade här för inte så länge sedan tror jag. Och den ska vi testa på mig så får vi liksom se hur lik jag blir. Så, det är det vi ska göra idag. Let's go! Jag kommer att länka alla produkter i beskrivningen. Jag vet dock att jag tyvärr har en del sminkprodukter som inte är cruelty free. Av ren okunskap från mig. Men jag har ju berättat för er att jag ska försöka göra slut på allt sånt så mycket som möjligt och inte köpa igen. Men bara så ni vet, jag försöker använda slutet. Jag har lite svårt för foundations och så för tillfället då jag knappt använder det. Jag har använt lite brunt av sol så nu vet jag knappt vad jag har för färg. Jag är lite brunare här fast det har gått bort väldigt mycket. Ni ser jag ju typ rivit mig också och grejer. Så det kommer bli lite svårt. Men jag tänker att jag börjar med en lite ljusare foundation. För att sen kanske jobba ännu mer med contour och så. Eller bronzer för att få lite färg. Men jag kommer börja med en favorit från NYX. Bear With Me. Som är väldigt lätt. Lite mer likt en BB cream faktiskt. För att blanda ut det så använder jag Hiccups Ergonomic Base. Vår första 3D-borste. Älskar. Som ni ser så är det inte en så täckande produkt utan mer en som bara jämnar ut. Och det gillar jag mycket mer. Sen gillar jag att ta en makeup sponge för att bara trycka in foundationen lite extra. Och det här är också från Hiccup. Tyvärr helt slutsåld. Vi har inte tänkt att ta in den igen. Men vi har fått en del förfrågningar på det så att nu är vi lite sugna på att ta in den igen. Fast kanske en annorlunda form och så. Den här är väldigt klassisk. Nu har vi bara jämnat ut huden. Nu kommer jag gå in med en concealer för att täcka de lite mer röda områdena. Eller om jag har någon finne eller så. Jag tror typ inte det. Jag har väldigt bra hy just nu faktiskt. Like it. Så lägger lite överallt. Sen gå in med Hiccups 119 för att blanda ut det här. Jag försöker redan här börja nästan contoura lite med concealern. Och eftersom jag är väldigt försiktig med den här borsten och inte liksom drar ut concealern så blir det lite mer dimension direkt. Jag vet inte om ni ser. Så jag börjar med att fästa concealern under ögonen direkt så att inte det creasar sig. Och sen även vid näsan. För där brukar det också bli en del linjer för mig. Så där, nu ser ni att jag är väldigt mycket vitare i mitt ansikte. Men det ska vi fixa nu. Jag kommer inte gå in med en contour stick utan jag kommer gå in med en mörkare foundation. Och där tar vi... Och där så använder jag vår flat brush. Okej, så Madison har den rätt högt. Jag kanske skulle haft den här, men hon har den här. Så att vi börjar med att jobba här uppe. Ut mot tinningen. Och jag börjar med väldigt lite för att jag gillar att jobba mig in mer och mer. Så att man inte gör några missar. Jag går även in lite på ögonlocket. Så, och drar utåt här.
Jag lägger även lite så här på näsan, slarvigt. Och nu även här för att blanda in det lite i min hals så det blir någon bra övergång. Och sen kommer jag jobba med lite kallare skugga istället för krämprodukt så att det mer skapar skuggor. Nu är det lite mer för att ha samma färg på ansiktet som på hals och bröst. Hon har ju en väldans massa glow. Och det har ju inte vi, eller jag. så jag tänker faktiskt att vi ska fästa det här med ett CC Powder Brightening från By Terry. Som är så här fint. Och det lägger jag med Angled Powder. Det var så gulligt, jag såg en tjej som använde borstarna. Och hon sa Angel Powder till den här. Hon läste fel. Det var väldigt gulligt. Vi tar i alla fall den och lägger lite där vi vill ljusa upp. Så under ögonen. Lite här vi ska lägga highlighter sen. Så vi fäster sminket väldigt lätt med den här. Jag tar inte alls mycket produkt. Så blir den inte så matt bas. Och sånt här gillar verkligen jag mer. Än att lägga liksom en skitpigmenterad highlighter. Nästan som en ögonskugga som man bara lägger som ett streck. Innan vi går in på ögonen så ska vi även lägga en liten bronzer för att få mer färg. Och den här är också en rätt skimrig från Bare Minerals. Väldigt, väldigt bra. Och den lägger jag med 114. Jag tänker så här, bara snabbt innan jag börjar med ögonbrynen så kom jag på att vi ska ta bort lite skuggor på näsan. För jag brukar gilla att bara lägga massa bronzer och lite rouge och så. Men det ser ut som att Madison har väldigt sharp näsa. Och då brukar jag bara gilla att lägga lite puder så här på sidan. Som får sjunka in lite. Så länge. Vi har typ rätt lika bryn också. Jag brukar bara jobba upp dem så här. Det är inte så överdrivet buskigt, men det är inte 2 små streck heller. Utan väldigt enkla bryn ändå. Det är lite så fyrkantigt här. Jag målar någon extra hårstrån. Jo, och här använder jag en brynpenna från The Pen. Glömde jag visa kanske. Jag tänker även att förstärka brynformen med att karva brynen lite. Kan förstärka den här looken lite extra mycket. Och använder faktiskt min första sminkborste någonsin. Om ni ser står det väldigt svagt Vilmas Beauty. Fattar ni hur sjukt? Oj, vad långt vi har kommit. Nu ska vi hitta en bra guldig skugga. Jag tänkte att jag kunde hitta den i min favoritpalett. Men jag funderar om den är lite gul. Vi testar med den skuggan. Men vi får se, vi kanske behöver byta. Jag vill liksom få så likt som möjligt nu här, så att därför är jag lite petig. Jag tänker att jag ska pressa på den här skuggan med 120. Väldigt använd borste. Ursäkta för att den var så smutsig. Och guldigt har hon ju på hela locket, till och med ut hit. Där vi sen ska göra den här skarpa cut-creasen som är så populärt just nu. Alla har den och det verkar så fint, men som sagt så brukar ju sånt vara väldigt svårt på mig. Då mina ögonlock inte är så jättetydliga. Jag vet inte riktigt om jag gillar den här guldiga färgen. Den är så jäkla gul. Jag tänker att jag även ska lägga på lite av den så det inte blir så gult. Så, och sen lite här under ögonen. Nu kommer vi till det roliga, tror jag. Det beror på hur det går. Men då ska vi ta en matt brun skugga. Den här, Whiskers, tänker jag. Och jag börjar härifrån. För att ni ser att ögat ska liksom gå upp lite. Det känns ju väldigt typiskt
Madison också. Så lägger jag även här i fransraden. Ska se om den här skuggan fäster sig i vattenlinjen. Och jag använder min favorit från Maybelline. Nu är det bara läppar kvar och de är lite rosa nude. Det ser ut som att hon nästan har velat förstora dem lite. För eftersom hon är lite mörkare här uppe. Så jag börjar med den här matta läpppennan från Makeup Store. Och lägger på ytterkanten här på läpparna. Sen kommer jag även ta ögonbrynspennan igen och bara lägga här uppe. Men bara för att förstora överläppen lite. Vi har hennes läppar, tror jag. Lite läppglans på det. Eller det här är något mer läppbalsam, men jag tror det funkar. Det kanske skulle blivit ännu bättre om jag även fixar håret, men jag försöker vila håret en del. Så det här är ju tyvärr inte så likt Madison. Men i alla fall, huvudsaken var väl sminkningen i den här videon. Så ja, det var allt för den här videon. Om ni tyckte om den så ge den jättegärna en tumme upp, för att det skulle göra mig så himla glad. Så syns vi i nästa video. Puss och kram, hejdå!